heter Johan Lindström och är vd för Sveriges åkeriföretag. Vår vision är en stolt och lönsam åkerinäring. Därför tycker jag att Storåkeripriset och Storåkeridagen är så bra. Därför det är precis det handlar om. Stolthet och lönsamhet. Stolta kan och skall alla de 6 kandidater som är nominerade till Storåkeripriset känna sig. Oavsett vem som vinner. Att satsa och våga utveckla har burit frukt, trots att det många gånger kostat både tid och pengar. Jag är mycket imponerad av alla 6 nominerade. Lycka till och låt bästa åkare vinna! Jag tycker att vi ska få det stora åkeripriset därför att vi jobbar varje dag med att förbättra oss. Jag heter Andreas Werpers och är delägare i Bengt Werpers åkeri. Jag är Maria Werpersdal, delägare i Werpers åkeri i Rättvik. Jag heter Erik Werpers och jag är delägare i Bengt Werpers åkeri. Det är väldigt roligt att vara åkeriföretagare. Vi jobbar med miljö- och trafikfrågor för att för vår egen skull, för personalens skull och för företagens skull. Det är en ära att bli nominerad till Storåkeripriset. Man får lite belöning för arbetet man har lagt ner. Jag heter Erik Alfredsson och jag är tredje generationen i Alfredsson Transport. Jag tycker vi bör vinna det Storåkeripriset för våra satsningar med EcoDrive och minskade koldioxidutsläpp. Och vi satsar på att främja miljön. Vi arbetar med miljö- och trafiksäkerhet för att vi känner stort ansvar för framtiden och att våra nästkommande generationer ska ha det lika bra som vi. Det är fantastiskt roligt att vara åkeriföretagare och speciellt med sådana här utmaningar som Stora åkeripriset. Jag heter P.O. Molin och är vd för Willys åkeri i Umeå. Vi ska vinna det Stora åkeripriset för att vi jobbar aktivt med alla ingående parametrar. Vi ser inte på trafiksäkerhet och miljö som en belastning och kostar pengar i företaget. Det är tvärtom. Det gagnar verksamheten både ekonomiskt och miljömässigt. Jag tycker att vi ska vinna det Stora åkeripriset därför att vi har visat resultat. Den stora framgångsfaktorn har varit vårt arbete med kvalitet och miljö. Jag heter Lotta Nilsson. Hej, jag heter Torsten Nilsson. Vi representerar Åkeri NON i Trelleborg. Visst kostar miljö- och trafiksäkerhetsarbetet pengar. Men att jobba på ett strukturerat sätt har ökat vår omsättning och vinst. Men även i ett högre kvalitet för våra kunder eftersom våra medarbetare är stärkta i sin roll. Kunskap ger makt. Ja, det är väldigt trevligt att vara åkeriföretagare. Ja, det är roligt att vara åkeriföretagare. Det lönar sig alltid med satsningar på miljö och trafiksäkerhet och det gynnar den enskilda människan. Hej, jag heter Gunvor Munk och jag driver Smålands logistik tillsammans med min familj och mina skickliga medarbetare. Vi vill vinna det Stora åkeripriset för att vi har kunden i fokus, vi tänker nytt och vi har skickliga medarbetare. Jag heter Mats Gunnarsson och startade Nybo Transport 1967. Hej, jag heter Jessica Gunnarsson och är delägare i Nybo Transport. Jag heter Johan Gunnarsson och är delägare i Nybo Transport. Miljö- och trafiksäkerhetssatsningar kostar ju pengar, men det är en investering som man snabbt får tillbaka. Jag tycker att vi ska vinna priset för att vi under ett antal år har jobbat intensivt med miljö och att spara diesel och minska utsläpp. Ja, det är roligt att driva åkeriföretag. Man träffar mycket människor och får lösa många situationer och det gillar jag.